こんってた。これは好きだ。No. Nyduschad och nyrullad. Gno in det riktigt ordentligt nu då, Wilmer, så att det inte finns någon ren fläck kvar. Mamma, nu är jag skogshäst igen. Åh, vad vild man är. Aj. Vi får se om man ska bråka lite också. Det var godare att käka. Ser de på varandra hela tiden och bråkar lite. Gud, för det.